Esperids hembygdsförening bildades 1975 och har sitt tillhåll i den gamla kvarnen vid Sköttorp. På området finns även en handelsbod och en smedja. Året börjar med årsmöte i mars. I samband med mötet hålls ett föredrag eller en film visas. I april är arbetsdag på Sköttorp och lokalerna görs i ordning efter vintern. 30 april firas Valborg tillsammans med Esperids IF och Föreningskyrkan. EHF står för talet. Kristi himmelsfärdsdag är det friluftsgudstjänst på Sköttorp tillsammans med kyrkan. Under maj månad ordnas en torpvandring. Det besökta torpen förses med de skyltar vi tillverkat. Deltagarna bjuds på fika och möjlighet att grilla medhavt förtäring. I samband med motorhistoriska dagen ordnas öppet hus i kvarnen med möjlighet till fika. Några år har även en tändkuledag med uppvisning av gamla maskiner anordnats. Vissa tillfällen körs även den gamla sågen. Midsommar firas på Sköttorp med dans runt midsommarstången. Nu går det så bra för Andersson och Pettersson och Lundström och jag. I slutet av juli slås våtängen vid kvarnen. Föreningen har fått kulturbidrag till skötseln av denna. Efter slotten bjuds deltagarna på förtäring. I början av augusti bjuds det till kakbuffé. I samband med kakbuffén anordnas vissa år även utställning av de gamla bruksföremålen vi samlat in. Året avslutas med julmarknad första adventshelgen. Utställare visar sina varor och får även sälja. I affären säljs egenproducerad mat.